är duktiga Arne. Så här och fånga upp vädrets goda knottar med snörskapning säger jag. Ja, jag tror jag det. Jag passar på att njuta av solen innan kärringen får se att jag står här och byter fast med dig. Ja, själv är jag ju uthårig och slipper äktenskap och soda fjätter. Ja, så bra allt du Jönspelle. Jag får stå här och sitta där med laget till 8 på kvällar. Ja. Vad för ärende då? Han står lite här och stänker sig livet utan anledningar. Nej, så jag kom med en god anledning att jag har fått en ny balansviskal här i länet. Ja, det var en finfärsk hela vänlig från Jönköping. Och det var Sarons, vilka nyheter då kommer med Jönspelle. Ja, man ska ju han är ju rätt sträng så man får ju se upp när man går ut i skogen här. Ja, så det har du rätt i. Ja, då får Saron sängvakter vaka över oss nu på kvällar. Ja, på jakten. Och det var Sarons korna och de började kasta grädde. Jag tror kärringen vaknade till liv. Men det är bättre vi var på kroken innan hon får se oss med andra egentligheter. Sarons granater och Jönspelle och nära ögat. Ja du. Jag vet att sjötorskar har fått in den nya fiskedagen. De ska vara redo på man ska kunna fånga 3 gäddor och 3 sillar. Det var jävla. De ska vara väldigt dyra, 7,50. 3 arbetsdagar. Ja, men de är ju redo på om man slipper gå med. Eller hungrig. Ja, då är det bäst att jag går och köper med en gång. Nej. Nu tar vi lilla ugnar här. Vi ska ju först hugga lite ved. Nej! Inte på 7:e, 8:e dag och allting. Nej, vi kan ju ta oss typ ut i skogen lite efter den här helgespåren här från Storgöte. Jag glömde ju tycka igår. Ja, det har du rätt i. Jag tror det är bäst vi går. Ja.